Ja, i början av sekelskiftet fanns det några stycken japanska och kinesiska trollkarlar som turnerade runt i Europa. Det var inte speciellt vanligt, men det var väldigt exotiska akter man hade. Och de här fjärilarna förvandlas så småningom till ett nummer som på den tiden kallades för Snowstorm Over China. Snöstorm över Kina alltså. Och det här materialet är inspelat någon gång kring 1902-1903.